Under järnåldern kom man se runorna som magiska. Man ansåg att man hade fått dem från den högsta guden Oden. Och Oden, han sökte ständigt ny kunskap. En dag så offrade han sig själv. Likt det offer som gavs till honom hängde han sig i ett träd, världsträdet asken Yggdrasil. Där hängde han i 9 dagar och 9 nätter, utan varken mat eller vatten. Där, emellan de levande och de dödas rike, fann han runorna, deras utseende och deras magiska kraft. Och den här kunskapen delade han med sig av till människorna, om man får tro mytologin i alla fall. Den första runskriften dyker upp på 100-talet efter Kristus och så sprider den sig snabbt genom det germanska riket till Sverige, Norge, Danmark och Tyskland. Forskare tror att det kan ha varit handelsresande eller de som tog värvning vid Medelhavet som man kan ha sett nyttan med skriftspråket och det här med att man kan kommunicera på långa avstånd. När folk sen kom hem så anpassade de bokstäverna efter sitt eget språk och det var så runorna kom till. Det första svenska runfragmentet vi har, det kommer från en pilspets från Gotland.